Tjena, välkomna till en helt ny video. I dagens video så ska vi öppna mina rewards och visa mitt lag. Och jag börjar med, jag tänkte, för att jag packade här igår, jag hade inte coins att köpa det. Så jag köper det nu. Vi packar Akema, den bästa spelaren på spelet. Jag har inte han i mitt lag, jag har precis sålt han, Rudiger. Men vi har en inform. Så vi kan snabbt sälja. Så köp paket. Bam! Och sen har vi ett gåmynt, det är ju värt lux. Så. Tjänar vi lite, vad var det, TK det? Någonting sånt. Här har vi en målsättning. Sen ska jag visa mitt lag och sen har vi Rivals Rewards. Mina första Rivals Rewards för spela. Världskapmatcher. Jag gjorde 50 pack igår, fick inte ett jäkligt. Om man ska veta, eller? Jag fick en Volan 83 dublett så jag lämnade in honom. Och fick lite spelare till mitt lag som ni får se här. Här har vi mitt lag. Allan packar jag. Som ni ser. Noll matcher spelare, första ägare. Ricardo Pereira packar jag också. Sen har jag köpt Rudiger. Vad går han för? Jag får kolla priset. Jämför priset. 4K, Allan. Alltså! Ah. 10K, 5. Ja, max typ 15. Ja, ah, de är hans spelare. Eller spelares. Han är spärrade. Så målet har vi Lloris, Antoni eller Rudiger. Sen har vi sjuk mittback. Kunde jag köpte han tidigt spelet. Andra dom. Jordi Alba. 37 matcher. Köpte han matcherna efter som sagt. De Paul för 34 matcher. Carrasco 41 matcher. Martial 40 matcher. Ndombele 16 matcher. Alla 0 matcher. Nu har vi Lucas Moura, han kanske spelar 46. Oh my god, det där är sjukt. Jag svär, jag har inte kollat. Så det är mitt lag. Jag kan nog få upp det. 184, nice. Vi kan ha en där. Sen vi kan sätta in honom. Vi får inte så mycket packs, men vi kommer göra massa speciellt. Eller vad KD är lockade. Här tar jag ett sällsynt spel. Jag vill ha coinsen. Så vi får lite spelare som vi kan göra SPC med. Färre, jag spelar in en video. Nu är de här på videon. Ja, jag är nära efter. Ja, jag vänner, hej då. Det är lite olika spelare här. Vi kör, jag bryr mig inte. Jag tror det var 1.82 över. Jag mår den, kan vara en bra mål. Jag går spas 84 rated. Jag tog okej, bra fodder. Han kom inte in i laget direkt. Lemar. Helt okej. Jag vet inte om det hade varit, om det hade varit företag i tradeball. Men jag får lämna in, eller jag tror inte han tradeball. Nej, jag får lämna in han i en SPC. Har jag fått sålt Havertz? Nej, jag får lägga upp han igen. Lägg upp han 5K och då kommer han bli. Snabbt sålt det. Just det. Sivchenko ska vi lämna in. Jag har inte hittat de här 87 plus.
Eller 78 plus spelare då. Vart är det? Live kanske. Oh, play of the month, kom i Bali. Oh, jävla mycket kort, vänta. Wait, what the f... Oh my god, det är ett bra kort, men... Det där tycker jag är dyrt, seriöst. Nej, vi har uppgradering bara. Ja, gulduppgradering. Börja från början. Jag är 22k i klubben ändå. Sen... Ja. Förresten, Locatelli har gått upp i rating. Så det här kan bli ett bra kort om han går upp i 2 rating still till exempel. Då kommer han få bra pace så. Bra kort. Så glöm inte like och prenumerera! Och, okej, fällar. Det är så en jävla lång tid jag är så nice precis. Jag inte hittar dem 87 plus, jag får leta i menyn. Eller så har de tagit bort det där vårt sätt så här. Bort tyst och det är bara gråta. Vi behöver inte, men vi kan kolla om vi behöver för sig. Vi får lägga in något sånt. Jag har en hockstraiter där. Där har vi den. Jag vill sätta in. Och kolla. Eller hur det kan vi nu? Faktiskt. Så. Får vi spara han. Jag kan bli ett av de sista boxen för den här video. Eller det blir nu då. Butik, kan vi få någonting bra? Ja just det, nu har vi ju ett guldpaket att öppna faktiskt. Ett förhandsgranskningspaket. Så vet du. Nu får det inte någonting bra vi får. Ja, nu måste det vara en form av bakom om jag ska få någonting bra. Och nej, det kommer jag inte köpa. Det var ju söd. Alltså jag tycker inte det är nice om man inte kan kolla på sådana här. Andra paket, typ som 50 gobax. Det som det ut som det har hanterat för dem. Just det, vi har Shimshenko. Nej, vi får du skadan. Fan. Eller nej, jag ska fan... Sorry, YouTube, man. Jag ska bara kolla om... Jag hittar dem 87 plus. Att alla snackar så jävla bra om dem. Ja, ni får ett till pack. Vi gör det här. Guld. Om det är inte är för svårt så kan vi göra. Skit i, vi får det skadan. Åh, jag skulle tänkt på det, jag får damp! Ja, ja. Kan vi få någonting bra? Får vi en Shevchenko och skjuter jag mig med huvudet med ett gevär. Så får vi inte ens en jävla på det. Världens, den mest prisvärda
striker på spelet på dock. Och för tången 2-1 det är det, alltså det är inte för dåligt. Hur mycket inte för tången. Hur mycket går den här för? Titta, alltså det är ett sjukt kort för det här priset. Det är 700 kons kanske man kan hitta för. Ja, det var allt för den här videon. Glöm inte like och prenumerera. Så syns vi i nästa video. Hej då.